Som enda teater i hela världen är vi här på Kina Teatern i afton. Oerhört stolta att för er kunna få presentera Tyngdlags trots, saltomortal fjäsk och batik i en härlig blandning. Men ingen vanlig batik, mina damer och herrar. Akrobatik är det frågan om. För första gången någonsin på julbord utan jul. De böjbara bordstomtarna, Zweimatik!